Under flera år har sommaren blivit förknippad med allsång. Allsång på Skansen har sänts i TV-rutan sedan 70-talet och sedan 2009 sänds även Lotta på Liseberg i TV4. Vid det laget hade Lotta Engberg redan bjudit upp till allsång i ett par år när programmet sändes för första gången i TV-rutan. Och vilken succé det har blivit! Varje sommar bänkar sig tusentals tittare framför TV-rutan för att sjunga allsång med programledaren och alla folkkära artister som gästar. Och i vanlig ordning bjuds även denna säsong på en rad olika artister från olika musikgenrer. I premiäravsnittet gästade bland annat Anders Bagge som fick en stor hit tidigare i år i Melodifestivalen med Bigger than the Universe. Inför sitt framträdande berättade stjärnan om sina känslor kring att medverka, då framförallt nervositeten var stor. Det känns väldigt stort och det känns läbbigt. Allting är bara läbbigt hela tiden. Men det ska vara kul. Det känns ibland som att jag borde ha börjat med det här tidigare, att jag är lite sent ute bara. Men folk vill ju att jag ska komma så då får jag väl göra det, berättade Bagge förhänt och även om produktionen kring programmet tycktes rulla på fint kunde hela tv-succén ha tvingats ställa in. Inför premiären insjuknade nämligen programledaren själv, Lotta Engberg efter att testats positivt för covid-19. Jag och Mikael Sandström, sambo med Engberg Redspunkt var iväg och spelade in Fångarna på fortet och kom hem för två och en halv vecka sedan. Då hade jag blivit smittad av corona, säger Lotta Engberg till Aftonbladet. Stjärnan fick feber och blev sängliggandes i flera dagar och man är inte purung så det tar ett tag innan kroppen kommer tillbaka, säger Lotta Engberg. Oron var stor för att stjärnan inte skulle hinna bli frisk till premiären, men efter mycket vila blev hon sakta men säkert bättre. Rösten är okej okay nu, det är mest orken jag har kämpat med, men alla är så snälla så jag får vila när det behövs, säger Lotta Engberg.